Vad är då Kopiostos digilicens? Undervisningsministeriet betalar det för alla skolor, men den ändrar inte på upphovsrättslagen. Det är fortfarande möjligt att bryta mot upphovsrätten. Kopiosto har dock med hjälp av denna licens förbundit sig att sköta om motiverade skadeståndskrav och andra krav på ersättningar från upphovsrättsinnehavare. Det betyder för dig som lärare att om du har material som du vet att används, så har du all rätt att framföra också dina egna krav och få ta del av den här intäkterna för digilicensen. Intäkterna används också till andra produktioner, och kanske den mest kända är Marskalk Mannerheim som filmades i Kenya.